Hej Leila! Hej! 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 Hallå, hej! Vad gör du här? Hej! Du var... Du, din, vad gör du här nu? Hörru, du, men det är inte så bra att du är här. Varför har du allt det här? Det här, ja, det... Det har jag för att det är... Jag vill inte glömma nazisternas illdåd. Det är så många människor som glömmer andra världskriget och jag vill inte göra det. Nej, jag vill bli påmind varenda dag. Abbo, jag älskar politik. Bra, men du, vet du vad? Om din pappa ser dig här så kommer han mörda mig. Och om Urban ser dig här så kommer han mörda båda två. Jag vet, jag gillar när det är farligt. Jag går igång på det, förstår du? Ja, gör du det? Ja. Säg några politiska slagord. Religion är ett opium för folket, till exempel. Abbo, mera. Något mer? Mera. Vi tar fighten. Mera! Gärna medalj, men först en rejäl pension. Ja, nu! Ja. Kommer! Slopa bokmomsen! Ja! Nyfiken på EU! Abbo! Om katten själv får välja! Ja! Alla ska med! Ja! Alla ska med! Hej då. Vem var det där? Det där, vem var det? Det var... Stickblatte! Hon ville spå mig. Alltså, de är ju förjävliga där. De vill ju spå varenda jävla... Det är cirkusfolk, cirkus? Va? Cirkus, ja. Det är cirkusgott i stan. De är på i Nacka nu. Jag vill skydda dig. Ja, vad bra. Så du är ihop med en muslimsk tjej? Ja, Leila. Samtidigt som du är talesman för en nazistisk organisation. Ja, just det. Nationalsocialistisk kampfront. Och jag får inte riktigt ihop de här två bitarna. Det... Ja, jag förstår att du inte får ihop dem, för det går ju inte att få ihop det. Ja, men nu låter du väldigt negativa. Gör du inte det? Alltså, det är klart det går. Om man tänker lite kreativt, att man på något sätt kan... om man tänker lateralt, lite outside the box, liksom. Ja, men om du älskar Leila... Så är det väl lätt att välja kärleken? Ja. Mm. Jo, absolut. Det... Ja, eller hur? Ja, alltså, älskar jag henne, då väljer jag ju kärleken. Men... Du älskar henne inte. Ja, men jag älskar och älskar, alltså, det är det så viktigt. Benjamin. Ja, nej, men jag gör slut med henne, absolut. Fuck you, ska jag säga bara. Hej, älskling. Hej, vänta, du, älskling, du. Vet du, jag är inte bra för dig. Va? Nej, jag tror, det måste ta slut det här. Vad säger du? Jo, men det är inte bra det här. Vad gör du med min dotter på gatan, va? Jag har fläckat min dotter. Du har vanhedrat vårt namn genom att kyssa henne på gatan! Jag har inte kysst henne, utan det var en konstgjord andning. För hon hade svårt att få luft. Nu kommer ingen hedervartman att vilja ha henne. Jo, men det tror jag säkert. Alltså, om jag ringer runt till lite kompisar så tror jag någon absolut kommer... Tills! Att... Hur kunde du göra så här mot oss, Leila? Jag vet inte, pappa. Han förförde mig. Jag? Du har smutsat ner... Min dotters heder! Du måste dö! Nej, men du, inte nu va? Vi kan vänta lite va? För det går en jättebra utställning på Moderna nu som jag jättegärna ser i helgen. Så vi kan ta det här på söndag eller något. Du borde dö nu! Ja. Men då kommer min dotter Leila aldrig att bli gift. Men du, jag låter dig leva om du gifter dig med Leila. Ja, absolut. Självklart. Eller vadå, gifta mig? Lova dig! Ja, absolut. Åh, kul. Jätteroligt. Hustru. Leila ska gifta sig med den här mannen. Hej, Benjamin. Vi träffade... Tyst! För att Leila ska gifta sig med den här mannen
Han måste konvertera till islam. Islam? Mm. Jaha, men okej, vi kan inte konvertera till något mer neutralt båda två, så att vi blir buddhister eller sikher eller något, så går vi halva vägen var liksom. Tyst! Va? Är det en... Nej. Hallå. Nej, jag skojar bara. Det är jag fortfarande här.